Där har vi det. Där har vi det. Där har vi det. Välkommen tillbaka till ett blåsigt Höckensås idag. Förra avsnittet var ganska regnigt. Idag är det ganska blåsigt, men det är inget regn. Men det är lite kyligt. Det är lite kyligt. Jag och Göra ska ut och fiska i... ja, vi är vid Enesjön. Vi visste inte riktigt var vi skulle ta vägen idag faktiskt. Så vi sa att vi åker till Enesjön. Vi går bort och kollar kärnarna. Vita kärn och kärn 59. Så vi ska ta en promenad runt. Kolla läget och vi ser. Vad tror du, Göra? Ja, som sagt. Blåsigt. Lite nippigt i byarna, men ja, ska nog gå. Vi får se om det blir någonting, men vi kör på här. Är du ny på kanalen? Det här är Göra, min namn är Roger och det här är Fiskelycka. Är vi i Enesjön. Vi gör ett litet försök här. Jag vet inte om jag får någon fisk i den här sjön någonsin. Men jag kommer få det ens. Högst tveksamt. Där ute är fan med. Det är fan med här inom kasthåll. Det är frågan. Alla med om. Enesjön. Kom igen, Enesjön, leverera. Och där borta gick han. Jag kommer inte dit. Men inte en chans. För långt bort. Den går där i alla fall. Ångrar redan att vi inte tog med mat. Tror vi får grilla lite korv sen eller något. Annars löser vi inte det här. De gick och vakade precis här, vet du. Men sen dog det. Precis när vi kom. Kom en 10 minuter för sent. Det var ett vak.
Nej, det här är vad vi kallar för bortkastad tid. Ja. Hoppas att det tar sig. Ja, det gör det nog. Det ser ut att göra. Det är nog lite blött i botten, men... Catch and gook. Hemma har gjort. Vad är den andra? Pannkakor har vi. Hur fan man äter några pannkakor med? Kniv. Hade vi här borta. Vad fan är det här? Ja. Vad är det? Olja. Aha. Till fiske. Det här var din sån här lilla... Ja, det är campingköket där. Jag lurar på om vi ska... lägga korvarna i den. Istället för att lägga det på gallret. Inte fräst det gallret är. Men det går i några korvar där. Tanken är att jag ska göra det en sån vid någon sjö eller sådär, va? Göra en liten catch and cook historia. Men jag, nu har jag fan inte, jag känner inte att vi har tid med att stå här och lalla bort en timme. Nej, det tar ju lite tid att göra det, va? Ja. Jag tänker bara smörja in den här lite grann så att inte korvarna bränns fast. Precis. Så borde man kunna bara... Vi får ju plats fyra korvar där. Det blir inte mycket catch and cook, men det blir lite tillagning av mat. Nej, catch and cook på gris. På gris, riktig gris. Vi är i Enesjön igen. Jag är på den platsen jag var förut. Och det är vak här utanför. Det är vak här utanför. Men jag har på en grön flixlarna nu. Men jag... Alltså jag lurar på att byta till den lilla orange. Den känns lite säkrare. Gör du inte det? Ja, nej. Det... Vi får byta helt enkelt, alltså det är, så är det. Hur är tapsen? Jag var ju ett träd ett tag. Den känns bra. Men jag tror vi sätter på den lilla orange för att det är... Vi vill ju ha fisk. Jag tar alltid fel box. Jag hoppar igen. Vi kör den. Du vill ha fisk. Och så, jag har försökt med den där, men det vill inte riktigt. Den här har vi ju testat. Alltså den har ju uppenbarligen levererat. Och du kan gå igenom dagens utrustning. Ja, det kan vi göra. Någon vill veta. Jag kör faktiskt klass 7 idag. Det funkar bäst att kasta med. Jag är ju som bekant inte riktigt nöjd med mitt visionspö och min visionlina. Det har skapat väldigt mycket irritation på fisketurerna. Och det vill vi inte ha. Nu ska jag berätta en bra grej. Så Görra och Anders har hjälpt mig med här lite. De har nämligen gjort så här att de har satt på en ny taperad tafs. Gjorde det bytet när vi var i Strandgölen innan, kvällen innan. Hade lite vård av utrustning. Så de har satt på
en taperad tafs. Sen har vi en liten. Och när jag säger liten så menar jag liten. Liten. Titta på den i den kameran. Det är en sån ring. Istället för att knyta ihop linorna. Och där ute är den igen. Alltså jag måste ju kunna ta den fisken. Så om man satt en sån linje. Och den ringen är så lätt så att den sjunker inte. Den ligger på ytspänningen. Så speciellt är det. Och den hade jag ju igår när jag fiskade i Strandhjul. Så att den fungerar. Och sen då när man byter den sista tippen där. Så behöver man liksom inte klippa på den andra tafsen. Så du har den egentligen till den blir böjd eller klämd. Eller vad det nu är som händer. Alltså här blir ju... Titta då. Det är ju här ute. Det var en... De så jävla långt in. Problemet är att jag kan bara kasta åt ett håll. Oj! Tog han? Eller? Där har vi den! Där har vi den! Där har vi den! Gå nu ut in i näckrosorna, tack! Det är flera här, vet visste att det gick fisk här. Inte in där. Han snörar in sig i hela. Han har snörat in sig i de näckrosorna här, vet du. Det fanns en liten pöl med näckrosor och den skulle han in i. Nu är den loss. Inte dit igen då. Inte dit igen då. Där har vi den. Fin. Underbart. Är den hullinglös eller då? Nej. Ja, han får gå tillbaka. Vi har, alltså han är i god kondition och jag tar inte upp han i vattnet. Han får gå tillbaka. Tre är klockan. Då har vi 2 timmar. Vi ska hålla vår tids. Ja, vi får se. Får se vad som händer den här timmen. Ja, men här är en fin liten vik här. Men du har ju en som går där ute. Jag vet inte hur mycket min skrämde bort alla fiskare. Man verkar ju inte som det eftersom det är mycket. Liksom, ja, man tänkte just här där jag kastar.
Alla de näckrosorna syns ju inte längre för han gick ju in och snörde in sig i dem. Men det är en liten näckrosö här. Det är näckrosbladet som man ser. Till höger där är en ö som är under vattnet nu. Ja, nej, vi får la köra på här sen till, så får vi se. Ja, det var min första fisk i Enosjön i alla fall. Det var gött. Och jag har fiskat på denna platsen de senaste gångerna. Förra året så gick jag på den sidan och fiskade. Jag stod där ute som du stod, men då kunde man gå längre ut. Jäklar, de är... Men jag tror det är nyinsatt fisk. Ja, de måste ju varit nu. De är glada för att de är fria och hoppar runt här. Var den fet den du tog? Nej, inte sådär superfet, men den var välgörd. Alltså väl... Den hade rätt så god mage, liksom så. Den var inte smal. Det har varit någon kläckning, jag ser alla dem. Ja, du vet att du kan gå ut jämte där, va? För där stod ju han med hatten. Antingen där eller ett hack till. Alltså på höger sida om den nekrospetsen som går ut där. Jag vet inte om man kan gå ut där. Jag tror det, och där är lite lättare att kasta, tror jag faktiskt. För det är lite flackare. Här är som brant bakom den öppningen och den öppningen. Men där borta är det lite mer flackt. För mig han stod där med hatten. Ja, jag vet inte, kanske. Kanske ska testa där borta. Ja, jag får gå bort. Se hur det blir här. Ja, nej. Annars är det bara att köra. Mm. Nej, nu ska jag ta en. Oh, där hade jag en! Ser du virven? Såg du virven? Nej, jag såg inte virven. Ja. Nej, jag körde snabbt som satan, såg jag en plog komma efter och så... Var den på att peta lite? Där har vi det! Ja, men för fan! Där har vi den igen! Då har vi de där nekrosproblemet där. Och dit ska de. De ska bara dit. Nej! Jo. Är den kvar? Han sliter sönder näckrosorna. Eller fastnar. Ja, han är borta. Han är borta. Är näckrosorna rädda? Näckrosorna räddade han. Först var han på en gång. Och så tog in snabbt och gjorde en paus. Och så tog han i pausen. Ja. Ja, då avslutar vi för idag. Det var allt för idag och allt från denna fiskeresan. Alltid lika tråkigt att åka hem, men ändå skönt att komma hem. Efter man har varit iväg så här. Så ja, men det var ganska lyckat, eller? Ja, för din del i alla fall. Vi hade på fredagen när vi kom hit så fiskade vi hela dagen. Där var det trögt. Och på lördagen var vi i Strandgölen och vi hade fisketräff. Vi var 7 stycken.
av 8 möjliga platser. Mycket trevligt att träffa allihopa faktiskt. Och ganska mycket aktivitet, ganska mycket hugg och tappade fiskar och fångade fiskar och så vidare. Väldigt roligt. Idag har vi faktiskt ägnat mest tid åt att vara i Enesjön. Vi tänkte vi skulle gå till Gölarna. Vi var där och testade lite grann. Vi provade i alla fall Göl, eller vad heter den? Kärn 59 provade vi ett tag. Det var lite vak, men ganska dött annars. Enesjön har varit otroligt bra idag. Det var mycket aktivitet. Jag fick en, tappa en. Görra hade några hugg. Sett otroligt mycket fisk hoppa. Ja, så att det fanns gott om fisk här i alla fall. Det var, påminner lite om Strandgölen går. Det var ändå aktivitet. Vissa sjöar vi har varit i har inte varit någon aktivitet alls. Men det är säkert isat fisk här ganska nyligt. Nyligen skulle jag tro. Men det var allt som sagt på denna resan. Det har varit riktigt kul. Tack för att du var med, Göra. Jätteroligt, ja, som vanligt. Jag går fisklös från Hökensås igen. Vänta på din första regnbåge. Ja. Öring har du fått en fin. Två. Eller en. När du tappade. En fick jag och en tappad. Men glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte gör det redan. Och du vet att du kan bli medlem. Det är flera livestreams i veckan på medlemskanalen. Och som vanligt så har vi den över stora YouTube-kanalen har vi på fredagar 9:00. Så vill du bli medlem så kan du göra det här nere. En liten knapp där som det står bli medlem. Gå in och kolla på shoppen. Vi har kepsar. Vi har tröjor. Och t-shirt och massa grejer. Så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.